Ja, jag börjar nu. Fiken. Börjar nu. Filmar ni nu? Ja, jag filmar nu. När jag blir drottning ska jag göra mig kvistig. Sparar du den då? Ja, jag sparar igen. Så. Nej men gud. Let's fuck forever. Hej Anna. Jag känner en båt som heter Anna, Anna heter hon. Kan bara bana din båt och röjer upp i våran kanal. Nu har jag slagit slänga med huvudet.